Thank you. I collect the ticket I want, thank you. God morgon! God morgon, god morgon från Angkor Wat i Kambodja. Och ja, i denna videon ska jag helt enkelt vara i Angkor Wat och leka lite. Jag kommer väl försöka visa så mycket som möjligt. Vi ska åka, jag har en tuk-tuk-tur på morgonen, så klockan är bara 6 nu. Så ni har fått se soluppgången som jag. Så nu kör vi Angkor Wat dag, eller halvdag eller vad. Så häng med till Angkor Wat i Kambodja. Super nice ju. Jesus. Ja. Ruiner. Så ja. Det är svårt att få så här, filma här. Eller så här. Filma och göra någon vlogg av det. Jag vet inte vad jag ska prata om här. Ja. Så det kommer nog bli en liten knasig vlogg idag, tror jag. Men ja, bara följa med. Så, då har vi nått toppen här, tror jag. Sorry.
Anchor What? Anchor What? Ja, då har jag gjort Anchor What som sagt. Så ja, jag tror jag faktiskt avslutar videon här. Och tack för att ni har tittat på den här lilla flummiga videon från Anchor What. Se hur det blir när jag klipper ihop det. Men ja, jag tyckte det var imponerande och väldigt roligt att ha sett som sagt. Så vi ses i nästa video. Det kanske blir kanske fortfarande kvar i Semrén, eller så är jag kanske kvar här omkring i tempeltrakterna också. Så ja, glöm inte att likea, tummen upp.